Nej. Ja, nej. Ja, men du, jag har henne här alltså. Ja. Mm, jag tänker, nej, det tänker jag göra. Ja, 10 000 ska jag. Går bra att swisha. Kontanter blir bra. Mm. Ja, nej du, det tänker jag göra. Ja. Du, jag tror inte du fattar vad det här innebär. Hallå? Hallå? Va, hörru? Kontanter blir bra. Ja, det här är du tänker att göra. Ja. Du, jag vet inte om du fattar vad det här innebär. Hallå? Hallå? Hörru? Hörru Shane, sluta upp med det där. Shane har ett namn. Ja, du har gubben också, men du hör inte mig tjata om det hela tiden. Inte det minsta faktiskt. Så har du laddare sin här eller? Vart hade du tänkt ladda? Fan. De kommer ändå inte komma. Som du glappar så fattar jag varför. Jag är seriös. Ja, men snälla tjej, det är inte ett par miljoner jag ber om. Det är några tusenlappar bara, så är allting löst. Så kan rikemansbarnet bara knipa igen. Jag är inget rikemansbarn. Du tror att jag är lika korkad som Stefan, det hör jag. Vem är det? Skit i det, men korkad är han i alla fall. Jag ser ju på din tröja att du är ett rikemansbarn. Jag är inte född igår. Eller lika korkad som Stefan, kanske. Exakt. Så kan du bara ta och knipa igen en stund och ta bort det där kakhålet så jag får tänka lite och ringa din familj eller något. Hur hade du tänkt att de ska hitta oss? Om mobilen dog? Triangulera med antenner och skit, jag är inte dum i huvudet. Om du säger det så. Varför äter du soppa med en gaffel? För att jag sålde alla mina skedar. Varför? Men tyst med den nu. Du kan väl bara dricka den? Men lägg av nu! Åh nej! Kommer du mörda mig nu? Va? Kom igen! Gör det! Jag vill ändå inte leva! Lägg av med det där! Vad är det du ska köpa? Är du skyldig någon pengar? Nej, jag inte alls. Den läxan lärde mig för länge sedan. Jag köper en present bara. Vadå, en sked eller? Nej, fattar ju inte. Fattar inte överhuvudtaget. Det var bara hon som gjorde. Jag delade varenda sekund, va? Så försvann hon. Stack, jag vet inte var hon är. Men jag ska hitta henne. Ska hitta henne. Då kan jag inte komma tomhänt. Det funkar inte så. Måste ha lite vuxengodis, lite present. Men det fattar lite barn som du. Du pratar om knark, va? Nej, jag gör inte alls. Du kan låna lite pengar av mig. Har inte råd med. Hur mycket? Några tusen. Jag kan kolla om min fosterpappa har i plånboken. Tror du jag är dum i huvudet eller? Du ska ingenstans. Jag hade ju ändå bara gett dig pengarna på ett villkor. Ja, och vad skulle det vara? Att du inte köper knark förstås. Du tror att du är något? Du är ingenting. Fatta. Men du är en knarkgubbe, va? Du påminner om min kompis pappa. Han var en riktig knarkgubbe. Du har inga barn själva. Då behöver jag inte hata dig. Du kan rent bygga om sånt där. Varför då? Alla mina kompisar. Vad har du för kompisar egentligen? Från skitstugan. Vad är skitstugan? Mitt gamla fosterhem. Fy fan. Fy fan. Nej, det funkar inte. Jag
Jag ringer dina föräldrar. Se till att du kommer hem. Jag behöver inga pengar längre. Jag har det bra här. Menar du inte? Men hörru, vad gör du? Lägg ner telefonen. Men ta bort kaffen nu. Kom igen nu. Men lägg ner den. Lägg ner den. Okej. Ta bort kaffen nu. Släpp mig igen! Nej. Hör du tjejen? Du? Nu snälla bara gå. Nej, jag ska ingenstans. Vill du ha? Sig. På riktigt. Har du kört dunken någon gång? Ska du kunna göra det? Vi kan sitta här hela dagen. Borta vid ängen så finns det en cykel. Och sen så, där vid träd, och då kan det vara liksom dunkstället. Och sen så står du där och räknar till 100. Och jag gör med mig, och sen så jagar du mig och jag försöker dunka. Kom igen, vi gör det. I så fall får du räkna. Ja, det vet jag inte om jag vill. Skiter du då? Okej. Du får fan inte sticka då. Det 6, 7, 8, 9, 100. Nu kommer jag. Fan också. Tjejen! Hallå? Flickan! Fan också. Helvete. Flickan! Fan, jag visste det. Jävla dum i huvudet. Fan! Dunka för mig, 2, 3. Fan.
Fan vad långsam du var. Ja, det kanske jag var. Kan vi inte köra igen? Jag vet inte. Det är ganska sent och du måste ju hem. Bara en gång till. Okej. En gång till. Opa!